Vi har fått nog av maktmissbruk och förräderi. Vi har fått nog av mångkultur och samhällsupplösning. Vi har fått nog av attacker på vårt land. I likhet med det av våra förfäder som för 570 år sedan valde att följa Engelbrekt reser vi idag upprorsfanan mot vanstyre och utländskt fogdevälde. Flygblad för flygblad, debattartikel för debattartikel, torgmöte för torgmöte, väljare för väljare, stad för stad, ska vi ta tillbaka vår frihet. Inte från den verklighetsfrånvända eliten. Sverige tillhör oss, det är vi som har byggt det landet. Vi ska ta tillbaka vår välfärd, vi ska ta tillbaka vår kultur, vi ska ta tillbaka vårt land. I färdens spår för framtidssegrar, ge oss Sverige tillbaka. Talar för ett riktigt dåligt valresultat för Socialdemokraterna är det ingen som vill erkänna sig besegrad. Men tårarna rinner ändå över Sverigedemokraternas framgångar. Vi ska ta ansvar. Det är mitt löfte till svenska folket.